välkommen till en ny video här på kanal. Idag spelar vi det där YouTubers Life igen. Ja. Och ja, det var ett tag sedan. Alltså inte så länge sedan vi lade ut en video, men ja. Jag tänkte köra detta idag igen. Ja. Och sen förhoppningsvis nu i början såg ni nog vårt intro som vi har gjort eller fixat. Och det tycker jag är ganska fint. Men om ni tyckte om det så kan ni gärna skriva i kommentarerna vad ni tycker. Nu ska vi spela in en video här så jag tar och spelar det spelet. Så. Okej. Så. Jag vet inte vart jag fått den här spelen ifrån. För jag har inte spelat sen jag spelade in förra gången. Så nu vill jag veta. Så. Next. Jag ska ta den som bäst. Nej, den här måste vi ta först. Sen tar vi den. Och sist den. Oh nej. Vi måste lägga till sånt också. Så. Och så. Hoppas ni har för mycket subscriber. Visningar. Jag har inte så mycket pengar, jag tänker köpa en ny dator på spelet. Mycket läxorna, jag tänker mycket där. För då går allt det här snabbare också. Så ja. Okej, nu har vi gjort det. Yeah! Alltså, ljuden här på är jättefina bara. Yay! Okej, vet jag ska bara kolla här. Det är den 20 januari och prova det här. Och jag bara kollar. Ja, ganska bra. Jag ska skaffa lite pengar nu. Vad ska vi ta för någonting? Det. Fast jag måste tjäna pengar för jag ska skaffa ny dator. Det behövs. Det ser inte heller så fin ut. Alltså det där spelet tycker jag är lite overkligt. För liksom... Yeah! Okej. Du kan liksom... Vad var det? Du är liksom uppe hela dagen. Oh, den här videon går riktigt bra. Yeah, det är bra. Jag ska kolla hur mycket ny dator kostar. PC. Jag tänker köpa den. Oj. Jag har inte råd. Jag har långt ifrån. Här kan du köpa typ. Det där är typ svintet. Alltså. Bara för att. Så. Finns det något mer som kan vara bra att ha? Vi köper den. Så. Och där har ena grejen kommit. Vi måste göra lite mer läxor så att inte morsan blir arg. Den där videon gick skitbra.
Jag har gått upp så många subscriber jag hade förut. Har vi dubblat på nu i hela denna videon. Vi får ta och spela in en till. Något som vi kör detta igen. Så. Det är som min nya kamera. Så. Så. Nu kör vi. Okej. Den. Den. Så. Så. Video quality. Vi går in på vad är det här? Ja, det är IKEA ska det nog stå. Fast de är inte sponsrade av IKEA så de får inte ha det. Okej. Nu måste han sova och äta. Vad är det där? Ja. Du får sova och sen äta. Yeah! Så. Alltså, de här vinerna går riktigt bra. Och sen kan vi spela in en video. Vi ska spela in det här spelet igen. För jag får så mycket subscriber och så det är ju bra. Så. Och så. Och så är det lite. Ska vi göra läxan här. Sen ska vi gå. Alltså, oj. Oh, det här går ju för bra. Nu ska jag göra video. Allting ser bra ut. Då. Förlåt ifall det är något ljud i bakgrunden. Jag går tyvärr inte att fixa. Sen. Nej. Skön. Skit. Den. Och den. Den och den. Så. Ja. Nu ska vi bara vänta och se. Vänta lite vid den laddar upp. Och så under tiden kan vi göra läxorna igen. Jag har väldigt mycket läxor. Oj, det här ser ut som att videon kommer ta långt till att ladda upp. Ja.
Vi får göra lite arbete då istället. Där. Och sen kan vi göra mer arbete. Där. Så. Då borde vi nu ladda upp. Så då gör jag det. Och sen ska jag göra det igen. Nu ska jag göra mer arbete. Oj, oj, så. Det var något som hände för mig. Han ser väldigt trött ut. Det går ganska bra här. Väldigt bra. Där kommer hon in. Hoppas hon är glad nu. Ja! Hon är glad. Wow, nu kan jag spela en video. Någon som jag kommer få mycket för. Vänta, om vi bläddrar så här, då ser jag, nej. Eller då ser ni här att det kan gå upp, eller så här halvt upp. Det här går upp, ner, och det ner så. Jag tar av att detta, då så. Så, den. Den. Ja, det gör en till. Så den. Next. Så. Ska vi ha den. Och sen ser vi så har vi den. Den. Och den. Och så ska vi ha den där också. Den. Den. Så. Hoppas det här blir en bra video. Jag börjar tjäna lite nu. Så. Och så får vi gå och göra liksom. Kanske blir morsan här. Som blir glad. Det är bra. Det här ser bra ut. Vi tar äter. Sen ska vi arbeta. Sen ska vi arbeta ännu mer. Nu ska vi arbeta ännu mer. Så! Det är för att känna upp till den datorn jag skulle köpa. Alltså då måste han liksom gå tillbaka till rummet, stänga dörren, gå ut ur rummet, arbeta, gå tillbaka till rummet. Jag har råd. Men jag gör alla arbeten för att. Vänta, jag gjorde. Nu måste han arbeta lite till. Kom igen nu, kom igen. Klara lite till. 6 timmar till. Fast nu inte kan dö. Det är prova. Det är prova då. Kolla.
32. Och det var 32. Bra. Nu kan han sova. Den här liten går riktigt bra också. Ja. Vi kan snart avsluta den här videon. Ja. Vänta, vi gör den här grejen, men sen måste vi avsluta. Ja. Nu ska jag avsluta. Jag hoppas ni tyckte videon var ganska rolig. Lämna gärna en kommentar, en tumme upp och prenumerera hemskt gärna på kanalen. Så hoppas vi ses i nästa video. Så. Ja. Hej då.